Det här är TV4-nyheterna live. Den centerpartistiske politikern Hassan Fransson kommer att lämna alla sina uppdrag inom partiet efter den massiva kritik som har riktats mot honom bland andra i samband med en dom i Solna tingsrätt där han tillsammans med centerpartistiske politikern Ebditsam Aldebe valde att fria en man som stod åtalad för att ha misshandlat sin fru. Och skälen som i domen han gav som domskäl var bland annat att man ansåg att den här mannen kom ifrån en familj med bra bakgrund, vilket man inte ansåg att kvinnan gjorde. Det hade betydelse för bedömningen i skuldfrågan. Dessutom ansåg man att det faktum att kvinnan först anmälde misshandeln till polisen istället för att berätta om den här saken för mannens släkt också är en faktor som skulle ha minskat den här kvinnans trovärdighet. Såklart domskäl som man, även om man inte är juridiskt kunnig, höjer på ögonbrynen när man läser. Det har man också kunnat märka av i den ilska som har uttryckts efter att det här blev känt. Bland annat så fick vi tidigare idag veta att Centerpartiet inledde ett uteslutningsärende mot båda de här personerna, båda de här nämndemännen. Annie Lööf kritiserade resonemangen och värderingarna som uttrycktes i den här domen. Men nu vet vi att Hassan Fransson alltså lämnar samtliga sina uppdrag. Han lägger gör ett långt inlägg på Facebook där han delar med sig av sina tankar kring just den här domen som ni ser här. Han meddelar att han kommer att lämna sina uppdrag. Han backar dock, eller hur vi ska se på det. Han tar avstånd från de här formuleringarna i domen och menar att han inte står bakom delvis argumentet att en familjebakgrund ska utgöra en del i hur man bedömer skuldfrågan. Det här är som ni förstår bara ett litet utdrag ur hans inlägg. Men det han gör med det är alltså att både backa från påståenden som har angivits eller formuleringarna som har skrivits i domen och lämnar sitt politiska uppdrag. Den andra personen, den andra nämndemannen, Ebditsam Aldebe, vet vi inte hur hon kommer att ta ställning till sina politiska uppdrag. Även massiv kritik riktat mot henne. Och vi ska väl fortsätta följa det här uteslutningsärendet som alltså har inletts sen imorgon. Själva domen för övrigt, den hårt kritiserade friande misshandelsdomen, den är överklagad och den ska upp i hovrätten nu efter att ha varit i Solna tingsrätt som en första instans alltså. Vi kommer väl även att följa den förhandlingen, men för tillfället så lämnar vi det här ärendet och tackar för att ni tittade.